lyssnar, för att det låter, porslin och sånt hörs tydligen väldigt tydligt igenom här. Så vi försöker vara så tysta vi bara kan. Utom jag då. Som ja, du får prata jättehögt. Varsågod Karin. Tack så mycket. Hej alla. Trevligt att se er hemma på nätet också. Och trevligt att vara här. Det är helt fantastiskt. Nu har man ju vant sig vid att prata rakt in i en skärm. Senaste 1,5 åren. Så att få stå här och prata inför människor, det är liksom jag bara wow. Helt fantastiskt. Karin Wendin heter jag i alla fall. Jag är professor i mat- och måltidsvetenskap här på Högskolan Kristianstad. Jag har också en del av min tjänst på Köpenhamns universitet. Men där har jag inte heller varit på jättelänge. Så att nästa steg är att få komma dit och få prata lite danska också. Helt fantastiskt. Men idag så ska jag prata lite grann om vad är sensorisk analys. En liten så grundkurs eller introduktion till vad det är för någonting. När jag har gjort det så kommer jag att säga någonting om det här med vad gör vi när det gäller kulturspannmål. Vad gör vi i detta projektet? Vad har vi gjort och vad tänker vi göra framåt? Och som ni ser på den här bilden så har jag 2 stycken labb där man sitter och testar saker. Och då får jag säga att till sensorisk analys vill vi starkt avråda från att testa saker i ett labb. Saker kan vara ett labb som är mer av ett kemilabb. Därför att saker och ting kan vara giftiga. Saker och ting kan vara farliga att äta av olika skäl. Så att gör inga sensorik experiment i ett kemilabb. Det är liksom min största inrådan. Utan använder gärna så min andra bild här av ett riktigt sensorik labb. Som dessutom är på den här bilden är ett ISO-standardiserat labb. Med specifika färger man kan styra ljus och ljud och så vidare i de här. Båsen. För att komma vidare så tänkte jag att jag börjar med en definition av sensorisk analys. Det är en metod som man använder för att väcka, mäta, analysera och tolka responser som man kan få för produkter som man då upplever då med sina olika sinnen. Och det är inte bara lukt och smak, utan vi har syn och vi har vår känsel och vi har vår hörsel som vi räknar med i detta. För oss som jobbar med livsmedel så är kanske lukt och smak det viktigaste, men vi ska inte underskatta framförallt inte synen, men även de andra sinnena är jätteviktiga för oss. Så att det vi använder är att använda oss av människor som mätinstrument. Sen får man gärna koppla på och använda andra mätinstrument och korrelera och se hur det ser ut. Men inom sensorisk analys använder vi då människor som mätinstrument. Och för att berätta lite grann om vad det är för någonting så kan man väl säga att egentligen är det ett tvärvetenskapligt område som har blivit ett. Och då kan man säga att vi har fysiologi är ju en sak som vi har med här. Och då har vi våra sinnen. Man pratar om metabolomics när vi pratar om då saker som händer i kroppen när vi äter. Homeostatisk kontroll, ni vet, om man äter så blir man mätt och då finns det kontroll för det. Och sen efter ett tag så blir man hungrig. Man ska hålla sig någonstans mitt emellan. Homeostatisk kontroll kan också vara andra saker i kroppen som att... Vi svettas när vi blir varma, vi fryser när vi blir kalla och så vidare. Det är ett sätt att hålla kroppen lagom kan man säga. Hälsofaktorer spelar naturligtvis in här. Sen har vi en del som handlar om psykologi, upplevelser, perception. Känslor är jätteviktiga i det här också. Men ni vet när man har en känsla av att om man är arg eller ledsen så smakar inte maten alltid likadant. Utan man kan uppleva lite olika saker. Och kognitionen, det vill säga att man är medveten om det man gör. Och sen så måste vi veta någonting om produkten som vi testar. Eller produkterna. Och då kan det vara bra att veta lite om kemi, lite om fysik, kanske lite teknik. I vårt fall här kanske det är bra att veta någonting om odling och biologi. Vad är det för någonting vi behöver veta för något? Så att vi behöver veta någonting om de här produkterna. Sen kommer det in andra faktorer, ofta i de här som handlar om estetik, identitet, kultur och så vidare. För att krångla till det lite. Men
oavsett så de flesta metoder som vi använder inom sensorik innebär att vi får ut en massa siffror som vi sen ska göra statistik på. Och i vissa fall kanske vi också kan göra lite matematiska modeller på dem. Men statistik är jätteviktigt i det här området. Men för att dra lite historia så kan man väl säga att sensorisk testning i någon mån har blivit gjort så länge mänskligheten har funnits. Så att går vi tillbaka till stenåldern och kanske ännu längre så har mänskligheten testat saker och ting. Man har, är det här bra eller är det dåligt? Och det som har varit bra har man fortsatt med. Och det som har varit dåligt har man slutat med. Och så har man då utvecklat saker efterhand. Och det gäller inte bara mat utan det gäller allting runt omkring oss. Men i alla fall, när tiden fortsatte, så när vi skulle titta på det ska man säga att vi har lite historia redan från skråväsendet på medeltiden. Att när man började tillverka mat som andra skulle få köpa av mig eller konsumera, så började man då också testa framförallt det som kallades för högkvalitativa livsmedel. Och där var det oftast en expert som liksom bestämde att det här är bra, det här är inte bra. Och så att det var kvalitetsnivån man skulle uppnå. Och det här var framförallt då de här högkvalitativa livsmedlen som man räknade som ölbryggning. Till exempel när det gällde vin, ost och mjölkprodukter var jättevanliga i det här. Det som var lite svårt med den här experten, framförallt om experten då skulle testa alkoholhaltiga drycker, så kunde han eller hon bli lite slirig framåt eftermiddagen. Så att det var väl inte helt perfekt, men man hade en tanke på att man skulle uppfylla en kvalitet och den skulle man testa med det mänskliga sinnet eller våra mänskliga sinnen. Lite milstolpar i historien. Så kan man väl säga att på början av 1900-talet, snabbt kliv fram i historien här, så börjar man ändå tänka att ja, men vi vill bli ännu mer objektiva. Men fortfarande var det ganska subjektivt och fortfarande ganska ofta en expert eller så som mätte på vad som var bra och inte bra. Men framförallt så var det ju under krigen. Det är tyvärr så att krig ofta driver på utvecklingen och framförallt handlade det om mat för soldater som skulle ut och kriga. Man hade någon tanke på att ja, men bara det är nutritionellt tillräckligt så de får i sig sin energi och sina näringsämnen så blir det bra. Men det gick så illa så att soldaterna vägrade äta för det smakade så illa. Det gick liksom inte ens att få i sig. Så att det här Natick Laboratories utanför Boston, där drev man på och tog fram metoder för hur skulle vi testa, hur skulle den här maten liksom, var låg lägsta standard för att det ändå skulle vara ätbart. Så att det drev på ganska mycket och sen fanns det också ett ställe till i USA där man drev på utvecklingen av det här, det var UC Davis, University of California. Där har man helt släppt, i Davis har man helt släppt det här med mat och jobbar bara med vin nu för tiden. Det ligger ju i Sonoma County där man har stora vinodlingar. Så att där har man kommit jättelångt med det. Medan man i Boston fortfarande är bra på att driva metoder och så vidare. Men också här i Sverige, eller rättare sagt här i Skandinavien, har vi gjort våra bidrag till detta område. Nämligen på 50-talet så startade man den här metoden som heter triangeltest. Det vill säga att man har två stycken likadana och ett olikt prov. Så att den som testar får tre prover framför sig och ska identifiera det som är olikt. Och det här var väldigt bra att använda till exempel i produktutveckling eller om man skulle flytta produktionen från ett ställe till ett annat men ville att det skulle smaka likadant. Den här bilden är också en historisk bild. Det kan man säga att de metoder som vi använder idag, de här stammar från något som kallas för flavor profile method. Och det var då man började använda sig av paneler som skulle smaka på saker och ting. Och ni ser att det är ett helt virvar av en massa olika metoder. Och det som står lite till höger, ska vi säga här. Pilen syns på min men inte på er presentation tror jag. Men där står lite till höger i mitten står något som heter QDA, Quantitative Descriptive Analysis.
Det är en av de metoderna som man fortfarande använder idag. Man kan använda de andra också, men det är en som har vidareutvecklats och fortfarande vanlig. Sen har det hänt saker även efter 2005 där den här bilden slutar, och jag kommer tillbaka till det lite senare. Men innan jag gör det så tänkte jag att jag skulle bara berätta hur sensoriska studier brukar kunna se ut. Och som i de flesta ställen där man jobbar med forskning eller utveckling så behöver vi en frågeställning. Det kan vara en forskningsfråga, men det kan också vara en frågeställning som handlar om produktutveckling. Och vi har också ett antal prover som vi behöver testa, eller som man då behöver testa. När man vet vad man vill veta, för det är väldigt viktigt att veta vad man vill veta innan man går vidare med det här, då bestämmer man sig vilken typ av panel är det man ska ha. För det finns ett antal olika paneler man kan välja på, och jag kommer att komma tillbaka till det. Men valet av panel är oerhört viktigt för att man ska få reda på det som man vill veta. Det är alltså inte bara gå och testa och smaka lite, utan valet av panel är jätteviktigt här. När man väl vet det så ska man gå vidare och utveckla en frågeformulär. Vad är det vi ska fråga de här personerna om? Vad är det de ska svara på? Sen genomför man experimentet. Man får en massa data och sen så tolkar man den där datan, oftast med hjälp av statistik. Så det är ungefär så här gången ser ut, och det skiljer sig lite grann, men är ganska likt alla andra sorters tester vi kan göra eller analyser. Jag sa att jag skulle återkomma med metoder som har utvecklats efter 2005. Och man kan säga att de metoder som vi har kommit fram till efter 2005 då, eller från 2000 och framåt, har man fokuserat på att göra metoderna snabbare. För det tar lite tid att göra sensorisk analys. Man har försökt göra objektiva metoder mer subjektiva och subjektiva metoder mer objektiva. Det har man ju sett att det kanske inte var superbra. Så nu är man lite mer börjar gå tillbaka till hur det var tidigare. Så att de här metoderna som man utvecklade då, jag ska inte, hinner inte gå igenom alla de mer. Men det här var typiskt sådana metoder som man utvecklade för att skulle gå fortare framåt. Och så skulle det bli subjektiva och objektiva och liksom klumpas ihop. En del av dem använder man fortfarande, men man har då dratt dem åt det ena eller åt det andra hållet. Det mer subjektiva eller åt det mer objektiva hållet för att kunna använda dem. Var använder man då sensorisk analys? Väldigt vanligt inom livsmedel, kvalitetskontroll, produktutveckling och inom forskning. Jag kan prata jättelänge om det, men jag känner att tiden räcker inte riktigt till. Men där man också gärna använder det här är inom läkemedel. Jag själv började, jag är kemist i botten, men började jobba på Astra. Och där jobbade jag med kemisk analys av medicin för barn som hade smartsax på olika sätt. Och jag tyckte det var jättemärkligt att jag skulle hålla på med smakpaneler också. För det jag höll på med mina kemiska analyser, det var väl det bästa man kunde göra. Men hur det än var så visade ju sig att, eller jag började inse att ja, men man kanske behövde både och. Därför att mina kemiska analyser visade inte alltid samma sak som de sensoriska panelerna kunde visa. Så att man behöver lite både och faktiskt. Dermatologi, skincare, så vill säga med hudkräm och annat, viktigt. Bilindustrin kan man ju tycka, vad är det för märkligt? Oj, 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 nu har jag bråttom. Göran jagar mig. Och inom elektronik är också ett mobiltelefoner, hur de känns och så vidare. Men för att förstå sensorik så behöver man veta lite om våra sinnen också. Och vi fortsätter snabbt. Man kan säga att de här sensoriska metodologin, jag sa att jag skulle återkomma till olika typer av paneler. Och då kan man säga att man delar upp det så att vi har de mer objektiva, analytiska panelerna. Det är inte vem som helst som får lov att vara där, utan de är uttestade, utprovade för att kunna vara riktigt, riktigt skarpa i sina sinnen. Och sen har vi då de hedoniska testerna som är
konsumenttesterna, här ska man tycka. Så i den första får man inte lov att tycka, säga vad man tycker om någonting. Man ska bara vara som ett analysinstrument. Men det är den andra hedoniska, där ska man tala om. Jag tycker så här, helt enkelt. Och även de här olika testerna är indelade i olika metoder som man då kan tillämpa på lite olika sätt. För att avsluta så tänkte jag bara säga någonting om vad vi gör med kulturspannmål i det här projektet. Det första vi har gjort, tror jag Galia kommer att komma in på lite mer, men det var att vi började med att vi skulle läsa och lära oss. Vi gjorde en stor litteraturundersökning som vi har publicerat, där vi faktiskt fick lite insikt i vad man har gjort och vad skulle man kunna göra framåt. Sen gjorde vi också en konsumentundersökning för att ta reda på vad tycker folk om det här med kulturspannmål. Vad säger konsumenten? Vad vill de ha? För att vi skulle kunna, så småningom, ska kunna utveckla innovativa produkter som faktiskt konsumenten vill ha. Det är inte bara cook and look, utan vi faktiskt går åt en viss riktning. Vi har sen också börjat att göra analytisk sensorik. Vi har testat gröt, har skrivit in om fnuttar så här. Och det är därför att vi kan inte smaka på bara vetekärnorna eller på kärnorna av det här spannmålet, utan vi måste göra någonting med det. Så att forskare som tidigare har jobbat med det här har plockat fram metoder för att göra en sorts gröt, kan man kalla det för, som vi testar med. Och sen kommer vi också komma in och testa riktiga produkter. Sista bilden där, sista som jag har skrivit här, konsumenttest. Där kommer vi också att testa riktiga produkter. Det kommer vara lite sån testning idag. Där kommer Caroline Linde och Marcus Johansson att alldeles strax här att presentera vad ni ska göra. För ni ska få testa om en liten stund. Och sen i eftermiddag så ska vi också ha våra två franska gäststudenter som har börjat göra lite spännande produkter som ni också ska få testa. Men de kommer inte förrän i eftermiddag. Så därmed så tänkte inte jag säga så mycket mer, utan jag tänkte be Marcus komma hit och berätta vad ni ska göra om en liten stund när ni ska smaka. Och sen efter testet kommer Caroline, som har varit med att göra de här produkterna, att berätta vad det är ni har testat för någonting. Men det får ni inte veta innan. Sådär, tack så mycket.